Ja. Det hade gärna varit. Det hade vi gärna varit nära båtklubben och joggingstigen. Mm. Vi ska nu prata om något otroligt sorgligt. Det var på Valborgsmässoafton. Så hittades ju en 8-årig flicka död i Karlskrona. Och två närstående, henne närstående personer sitter häktade. Och den här flickan kom till Sverige bara för ett år sedan som ensamkommande flyktingbarn. Och igår framkom det också att socialtjänsten i Karlskrona hade fått in en anmälan redan före påsk. Men att den anmälan blev liggande. Och vi har med oss Börje Dovstad som är kommunalråd i Karlskrona kommun. God morgon, och hur ser du på det här som har hänt? Ja, god morgon. Ja, det här är ju fruktansvärt det som har hänt, att ett barn har blivit tillbaka om livet. Och tankarna går ju då till anhöriga och till kamrater, till personer i skolan som har varit då kring den här flickan. Och tankarna går ju också till personal som har varit inblandade i detta och i handläggning av det här. Och de får ju också stöd i den här processen. Det är något fruktansvärt som har hänt. Mm. Det var ju en orosanmälan som lämnades från polisen. Vet ni vad som stod i den? Det kom ju en orosanmälan på långfredagen från polisen och till socialen. Och precis vad som står den, det vet inte jag. Jag har inte läst den anmälan. Men det som socialchefen säger är att innehållet i den anmälan var av den arten, så hade den tagit om hand och handläggs korrekt, så hade man då gjort ett besök hos flickans familj. Ja, ja, det innebär att det har begåtts något fel som det är bäst att rätta till då, antar jag. Ja, alltså det är ju helt oacceptabelt att det här då inte handläggs korrekt, utan vi måste ju ha system som fångar upp om handläggningen inte sker korrekt. Alltså, den som skickar en orosanmälan, om det sen är polisen eller allmänheten eller någon annan, den som skickar en orosanmälan till socialen ska ju vara säker på att den tas om hand om direkt. Och vi måste också se till så att det finns system så att om handläggningen då fallerar, att det finns ett backup-system som fångar upp det i så fall. Så att så här får det ju naturligtvis inte vara, utan det är helt oacceptabelt att vi då inte har rutinen för att fånga upp såna här saker som går fel. Då hoppas vi på framtida ändring av detta, och tack för att vi fick prata med dig på morgonen. Tack så mycket. Vi ska prata om basketspelaren Dennis Rodman, som är känd som den amerikan som fått alla närmast, varit allra närmast Nordkoreas ledare Kim Jong-un. Mm. Nu avslöjar mediebolaget Vice att Rodman i själva verket jobbar för dem för att kunna göra en dokumentär om diktaturen. Men jag vet inte vad man ska tro överhuvudtaget när det gäller just Nordkorea. Nej, eller Rodman heller. Nej, precis. Det här skulle kunna vara en efterhandskonstruktion för att han har fått mycket på näsan för att han håller på att fjäska där i Nordkorea. Men man vet inte. Nej, man vet inte. Det ska bli spännande att se den här dokumentären då. Här ser ni Kim Jong-un då, som är enligt nordkoreansk press världens skickligaste basketspelare. Utan att ha bollsinne. Vi vill också berätta om hjältehunden Sasha, som har fått en brittisk medalj av den allra högsta graden. Varför då? Jag har ingen aning faktiskt. Jag måste kolla här i manus. Jo, han har räddat liv. Han har nosat upp en massa miner och sprängämnen och grejer. Så han räddat en massa liv och har då fått PDSA:s Dickin-medalj, som är den högsta militära utmärkelsen som ett djur kan få. Tyvärr är Sasha inte i livet ännu. Nej, för han dog redan 2008. Mm. Och nu kommer till en av dina favoriter som jag har hört att du har pratat om och rätt mycket här i. Och det är ju den skandal om Susenborgmästaren. Jo, det är ju Rob Ford i Toronto som har gått på crack och är knall och bufflar och alltihopa. Nu har, och det är tragiskt naturligtvis det här, va? Men han har nu medgett att han har drogproblem och han har gått med på att en 30 dagars kur, en reningskur, så att han ska bli nykter helt enkelt. Tror du att det kommer fungera? Nej. 30 dagar? Nej, och det är klart, det känns lite jobbigt att skratta åt honom så här, men det är ju, finns ju något komiskt i sorgen också. Gör inte det? Vi får hoppas på att 30 dagar kanske ger lite insikt. Ja, det får vi göra. Igår så demonstrerade flera tusen i arbetarrörelsens demonstrationståg. Och för första gången på länge var det fler som demonstrerade med Vänsterpartiet än med Socialdemokraterna. Det var det. Och det gav ett visst intryck, men det som gav mest intryck är ändå det här som ni hör nu.
Och som vi har pratat om tidigare den här morgonen, nämligen kyrkklockorna. Hoppas ni hör. Vi hör dem inte här i studion. Nej, men man kan tänka sig hur det lät i Jönköping. Visst var det intressant att det skedde? Mycket intressant. Alltså, varnade för då de nazistiska demonstranterna. Det är så här nästan, man får gå tillbaka till Gustav Vasas tid eller ännu längre tillbaka. Det var alltså vårdkase för faror. Och här var det då för nazisterna. Och vet du när man gjorde det senast i Jönköping i kyrkorna? Kanske under kriget? Före kriget. Före kriget. 39. Ja. Och samma typ av varning. Ja. Att nazisterna är på gång. Ja. Och det är klart att det blir starkt och förmodligen det som man kanske kommer att komma ihåg också i det långa loppet från 1 maj. Så det jag snart nu pratar om kanske inte blir det vi kommer att minnas. Nej, för vad konkurrerar du om? Sades det något vettigt? Ja, det är klart. Det är ju ett valår också, så det är klart att det finns en väldigt massa saker som sägs. Så ska man vara riktigt ärlig, när man lyssnar på 1 maj-tal så handlar det ju inte om att leverera politiska nyheter egentligen, även om det fanns en och annan nyhet, utan det handlar snarare om att tala till de egna, tala ideologiskt, gärna med en internationell utblick, för det brukar det vara också. Så det gör att de här talen är ofta intressanta att lyssna på, men kanske inte det där för nyhetsjägaren direkt. Men jag slås av en sak när jag tänker på de här talen som hålls av både Vänsterpartiet och Socialdemokraterna, att över de här, över Stefan Löfven och över Jonas Sjöstedt, så har ändå en annan person svävat år. Det är den här personen. Aha. Gudrun Schyman, talesperson för Feministiskt initiativ. På just på den här bilden ser vi hennes kanske mest berömda moment som talesperson för Feministiskt initiativ, när man bränner pengar i Almedalen. Men menar att hon är det svävande ande därför att hon är så urbota skicklig politiker? Hon är en politisk superstar och som just nu har medvind. Vi ser i den senaste Ipsos-mätningen 2,3% för Fi. I Novus, vår egen Novus, låg Fi nu på 1,8. Och man märker också på talen som både Stefan Löfven och Jonas Sjöstedt höll att man pratar mycket om feminism. Man pratade mycket om jämställdhet. Mm. Det kanske man hade gjort ändå, men det är klart att de vet om det här. De ser de här siffrorna och för första gången riktigt kan man känna att de har faktiskt en chans, åtminstone att göra väldigt, väldigt bra val. Och Gudrun Schyman, inte annat så har de ju fått in ämnet på agendan hos absolut de andra politikerna. Och Schyman som också talade, och mycket folk, mer än sossarna i Göteborg, det är en feministisk vår och vi kommer att skörda. Så även om man inte skördar för att man kommer in i parlamentet eller i riksdagen, så är det klart att så sätter man ämnet på agendan igen. Och det kan i sin tur leda till att oavsett vad vi får för regering i höst så kommer de att påverkas av Feministiskt initiativ. Hur långt tror du att de kommer att gå? Närmare? Ingen aning. Och jag har bestämt för att det är liksom ingen idé att spekulera. Skulle man gå efter opinionssiffran just nu så är det ju solklart att det blir en annan statsminister. Men det vet man inte. Det är rätt många osäkra och vi vet att det kan hända saker i svensk kom politik. Kom det något valfläsk? Det kom lite valfläsk. Jonas Sjöstedt pratade om sänkt skatt för pensionärer och vi hade Stefan Löfven som talade om en ny finansieringslösning för bostäder. Jag kan inte säga att det var sådana här kioskvältare direkt, utan ganska förväntat så. Jag ska också säga att Vänsterpartiet framstår ju som vinnare av 1 maj, men jag tycker inte heller att man kan säga att Socialdemokraterna var förlorare. Jag var ju i Stockholm då och man har verkligen försökt förnya 1 maj, vilket förstås finns ett värde i. Men 1 maj är ju framförallt för de som redan är övertygade. Ja. Tack för det. Tack så mycket. Nu ska vi till dagens klipp. Och det här är en kille som älskar sin lilla hamster så mycket att han lagar en gourmetmiddag till den. Med pincett så serverar han ju mini-burritos. Vad är det som händer? Det är väldigt proffsig film. Tror att han kommer käka, eller? Har du haft hamster? Nej. Jag hade en som heter Musse en gång. Titta, ja, men han är upp. Åh, jävlar! Det var Edvard Blom. Den där. Dra du har inte en tugga. Du har en tugga, typ. Man kan inte äta så där mycket, den lilla. Ja, det här är ju trickfilmat. Fast å andra sidan, vilka kindpåsar. Det är både Peter Harrison och Edvard Blom samtidigt. Inte så du käkar längre inte. Nej. Nej. Det där har man ju lagt av med för flera minuter sedan. Kom in och steppa och käka keso till frukost. Ja, men sen kommer ju Paolo och stoppar in salsiccia i röven på en kyckling. Du sparar det lite. Madde är ju ute på fint väder där, eller på fint ställe på Djurgården och tittar på vädret. Vad är det du ser?
När det gäller vädret så ser jag en klarblå himmel, ett underbart helt stilla vatten, och jag var ju tvungen att känna på temperaturen här också. Ja, varmt är det inte, men nej, det är knappt man vågar sig på att bada faktiskt. Men vackert är det, lite kylslaget dock. Jag tänkte på det här med kylslaget nu på morgonen. Det är någonting som kallas för järnnätter. Är det vi är inne i nu i den sån period? Ja, men det är precis så som du säger, för det är inte helt ovanligt att man så här i början på maj har en period när det blir lite kallare igen, när våren bromsar upp, det blir lite kallare och då nattetid så sjunker temperaturen och man får de här frostnätterna, och det är precis så det kommer vara nu egentligen de närmsta, ja, nu har jag tittat framåt en vecka faktiskt, och det är kyligt och det är flera av de här nätterna som kommer vara minusgrader ända ner i Götaland. Nu den här gångna natten då hade vi 5-6 minusgrader långt ner i södra Sverige, så att har man satt ut sina blommor då ska man nog passa sig lite och ta in dem nattetid i alla fall. Hur blir det i helgen då? Blir det bra? Ja, men helgen blir ändå helt okej. Okay, för även om det är kyligt i luften så när solen kommer fram så här så värmer det otroligt skönt. Och tittar vi på prognoskartorna nu för helgen, både idag, lördag, söndag, så i Götaland och Svealand så bjuds det ändå på rätt mycket sol även om vi har det här ostadiga vädret över oss. Och sen i Norrland, ja, där är det lågtrycksbetonat, lite mer nederbörd och lite mer moln. Men går man upp tidigt på morgnarna? Då får man den här klarblå himlen i både Götaland och Svealand. Inte så illa, eller hur? Nej, vi är nöjda med dig, Madde. Och du är välkommen tillbaka. Kan du få en kopp kaffe? Vi ska prata om flygrädsla. Det ska vi göra. Hur man ska bota den, det vill säga.